Vi skickar en hälsning i juletid med önskan om vila och frid. Men snart i januari återigen här och vi med ny kraft börjar resan att skapa härlig atmosfär. Automation Region och LME Automation samarbetar som få. Med något mycket intressant för er som är på. I Jönköping 10-13 maj blir det mässa för affärer och innovation. Visst hörde jag att vi ses på LME Automation.